Tjena allihopa, Tim Blom 106 med en jättesnabb info. Och det är att Nava har nått 10K på YouTube. Och jag vill bara gratulera Nava till 10K. Det är helt sinnessjukt. Stort grattis till dig. Och jag hoppas du blir väldigt glad över att ja, du har 10K på YouTube nu. Hoppas du kommer nå 15K och ja, så får vi kolla in din 10K giveaway. Men jag vill bara gratulera en liten snabbis. Så ha det bäst Nava, så hörs vi. Hej då!